Hejsan! Välkommen till FireMind. Nu ska vi prova lite små pyssel. Sen har vi såna här. Denna modellen. Ska vi se om man ser med den. Hur lyckas jag med det här då? Han trasslade ihop sig lite extra för mig. Ut med den. Då ska vi se. Så, där kommer den.